Hejsan, jag heter Jessica Bergström och jag är projektledare för Ungas framtidslandskap som är en del av projektet Hembygden i landskapet. Idag är jag i Herrljunga för att träffa Annika från Herrljunga hembygdsförening som ska berätta lite om deras erfarenheter från projektet. Herrljunga hembygdsförening är en av de fyra föreningar som har varit piloter i projektet och som har varit igång sedan våren 2020. Och jag tänker Annika, kan inte du berätta först lite kort om er förening och hur ni jobbar? Jo, vår förening är en gammal förening som bildades 1942. Och idag är det 600 medlemmar i föreningen. Och av dem så är det många aktiva som är med och hjälper till dagligen i vår hembygdspark. För det är en stor hembygdspark, Västergötlands största har jag hört. Och många byggnader att ta hand om. Kan du berätta för mig, vad är det som Landskapsobservatorium Västra Götaland och projektet Hembygden i landskapet har tillfört som ni inte gjorde tidigare? Ja, den har ju kanaliserat äldre idéer som vi har och tankar på vad man skulle kunna göra här i Hembygdsparken vid besök. För Herrljunga Hembygdspark, den ligger ju där Herrljunga Gamla by tidigare låg alldeles intill. Den ligger på utmarkerna till Herrljunga Gamla by. Och då har vi funderat kring husen som finns här och ödena som var i dem förr. Vi har tittat på landskapet runt omkring, hur det ser ut och hur byggnadsmiljön är. Vi har dokumenterat omgivningarna ovanifrån. Vi har uppmärksammat de immateriella värdena, alltså det som vi inte i vanliga fall dokumenterar, men som också behöver uppmärksammas. Som språkbruk och dialektala ord och annat som används av Herrljungaborna själva. Och sen har vi kommit till insikt om kulturarv och naturarv som finns i miljön runt omkring. Och hur det hänger ihop. Ja, hur de är länkade tillsammans. I projektet Ungas framtidslandskap så är tanken att föreningen bjuder in en skolklass som kommer och besöker hembygdsgården och gör lite aktiviteter. Hur gjorde ni för att få kontakt med skolan? Vi råkar vara en hembygdsförening som kontaktas ofta av skolan. Så vi har goda kontakter med skolan, allt ifrån lågstadiet upp till gymnasiet. För de gör besök här, både använder ytan och vill bli guidade och gå runt och få berättat om studierna. Sen jobbar jag som lärare under min verksamma tid och har personliga kontakter med de som arbetar i skolan. Så jag vet lite vad de håller på med. Hur valde ni ut vilken klass ni skulle jobba med? Jag frågade några stycken om vem jobbar just nu i skolan med någonting som skulle kunna passa här. Och då fick vi en årskurs 5 som sa att ja, men vi pratar just nu om hur livet var på 1800-talet och hur det ser ut idag. Och då tyckte vi att det var en lämplig klass att ta i. Ja. Annika, vilken typ av aktiviteter har ni gjort med skolklasserna då? Ja, vi valde att ta hit barnen och så skulle de få vara med om hur det kunde vara att leva för 50, 60, 70, 80 år sedan. Så de fick komma och gå runt i våra stugor och se hur bodde man i en backstuga, hur bodde man i en mangårdsbyggnad och i ett soldattorp. De fick se hur skolan kunde se ut för 150 år sedan. Sen fick de vara med om praktiska övningar. De fick tvätta som man gjorde förr genom att de fick gå ner till våran å eller bäck. Vi valde nog en del av den hörnan där. Och de fick göra två tillsammans och så fick de värma vatten och koka och över öppen eld och tvätta och klappa och hänga upp. De fick sätta sig på en häst och vagn och ta sig till stationen där vi har ett gammalt stationshus där det var en stins som tog emot dem. Och så fick de klippa biljetter så som man gjorde förr och sitta och vänta på tåget. Och sen hade vi även fått frön ifrån botaniska i Göteborg så de fick vara med om att bereda marken innan. Ta bort torver och jord eller växter och jord och sen så dessa fröna. Tanken var väl att de skulle själva vattna det men det är svårt när det är sommarlov så att vi har underhållit alla de här ytorna. Så det blommar vackert här i många rutor efter barns arbete. Ja. Har ni några andra aktiviteter som ni planerar framöver? Ja, tanken är att det ska bli en slinga också så man kan gå igenom den här gamla miljön och se på
platser där folk bodde förr, där det idag är industrier. Mm. Vi ska försöka märka ut var backstugorna låg och var torpstugorna låg som inte finns idag och var gårdarna låg som är flyttade. Så det är en av tankarna att vi ska planera och göra. Vi planerar att bygga upp en modell av hur byn såg ut en gång i tiden. Mm. Så att de får den bilden också av hur miljön var förr och hur miljön är idag. Mm. Hur fick ni in framtidsperspektivet för skolklasserna? Ja, genom att vi försökte titta bakåt, vad har hänt de sista 50-100 år sedan? Mm. Och vad tror de att kommer att hända med den marken som finns idag? Mm. Den marken som är odlad eller ängar eller skog eller där det finns bebyggelse idag. Kommer den bebyggelsen att vara kvar? Mm. Det var inte lätt för barnen att tänka framtiden där. Mm. Utan de hamnar mycket mer i affärerna och här och nu. Mm. Mm. Hur mycket tid har ni lagt på det här projektet ungefär? Ja, det är svårt att uppskatta det. Men vi tror att hittills har det tagit 300-400 timmar faktiskt. Mm. För ideellt arbete och projektarbete, det tar tid. Mm. Och man måste ju tänka efter, inte bara vad någon gör utan det är ju många inblandade här. Och ja, frivilliga arbete, det kräver planering. Vi hade ju väldigt ambitiösa skolbesök också. Ja, som krävde mycket praktiska förberedelser och så. Ja, det är också plus att det krävde mycket personal under tiden barnen var här. Mm. Så tänker man att de var här 2 heldagar, 6 timmar och vi var 10 personer så vi är redan där uppe i 120 timmar, bara genomförandet utav de 2 dagarna. Mm. Plus allt annat. Mm. Men där så. Fick ni mycket hjälp från skolan också. Ja, det fick vi. Och ifrån er. Mm. Och andra frivilliga. Ja. Så att det, mm. det tar tid. Så man får lägga ihop alla. Tyckte du var svårt att komma igång med projektet? Ja, det tog jag tag i när vi fattade hur vi skulle få till någonting och hur vi skulle organisera, sortera och planera utifrån de olika delarna. Och det var inte så lätt att se hur det här hängde samman med själva projektets idé. Mm. Att ordna en aktivitet är mycket lättare, men utgå ifrån en tanke då. Och sen är det, när man gör många aktiviteter och behöver ha mycket personer så krävs det mycket kraft av andra människor som är med. Mm. Är det någonting som du vill skicka med till andra föreningar som ska gå in i projektet? Ja, fundera på vad ni vill göra. Och så låt projektet vara en möjliggörare och se på olika sätt att göra det. Titta på om det kräver ekonomi och för i projektet finns det inte några stora pengar medskickade. Utan se vad ni kan ansöka om medel om det behövs pengar till det hela. Ifrån olika lokala stiftelser eller andra ställen. Som Riksantikvariatämbetet kanske. Och tänk bortom projekttiden. På hur kan det fortsätta sen? Mm. För att det här behöver pågå över tid. Och det kanske ska så småningom bli en del i det ordinarie arbetet här. Mm. Och bilda nätverk med släktforskare och naturskyddsföreningar som finns runt omkring. Och använd regionens experter. Kontakta de som tidigare har varit med i projektet för att få hjälp. Mm. Om man vill ha lite tips då kan man ringa till Annika. Bland annat, ja. Det är bra. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket själv.